Många drömmer nog om den där stora kärleken som kommer in i ens liv och slår omkull en totalt. En person som man kan dela både glädje och sorg med, och någon som alltid finns där genom både det bra och det jobbiga. För landet runt, profilen Henrik Krusvall, hittade han den i sin sambo Karin för 30 år sedan. Idag har de tre barn ihop och har hunnit vara med om mycket tillsammans. De åren har varit fantastiska. Vi har det väldigt harmoniskt och tryggt. Sedan är vi inte överens om allting, men hon är oerhört rolig och har ett enormt stort hjärta. Jag blir en mycket bättre person när jag är med henne, säger han till Aftonbladet. I samma intervju får han frågan om det varit friktionsfria år. Nja, när barnen föddes blev det en omställning som var svår att förbereda sig på. När man som pappa ser det otroliga band som en mamma har med ett nyfött barn så blir man naturligtvis väldigt glad. Men man får också lätt en känsla som man att man är lite ensam. Det är klart att det fanns perioder när jag kände att allt inte var som tidigare. Jag fattar att allt inte kan vara som förut, men ibland så är man lite utanför som pappa. Men det är ju naturligtvis fantastiskt att få barn, svarar han då. Något som paret dock fortfarande har kvar att uppleva tillsammans är att gifta sig. Jag har friat ganska många gånger och Karin har nog sagt ja, men sedan har det runnit ut i sanden. Först kom vårt första barn och det var rörigt och vi var tvungna att flytta. Sedan kom nästa barn. Någon gång när vi pratade om det så hade vi olika idéer om det skulle vara stort eller litet, då bestämde vi oss för att skjuta på det. Men vi kanske snart är redo för att förlova oss, säger han till tidningen.